Almtunas Per Svensson efter straffsegern mot Malmö 3-2. Måste kännas ganska skönt att få vinna efter förlängning eller straffar. Det har ni inte gjort tidigare i år. Ja, nej, det var jävligt skönt. De hade ju något bra läge där i 4-4. Men det var skönt. Vi behövde det för känslan i gruppen här. Vi har torskat många tredje perioder här nu, så det gör vi idag också. Men vi kommer tillbaka på ett bra sätt tycker jag och förtjänar 2 poäng. Var det en jobbig tredje period? Nej, jag vet inte. Jag tror skottstatistiken är lite missvisande. Men alltså de får ju lite luft när de får göra 2-2. Men ändå, vi kämpar på där ute och krigar till signalen går. Så det känns riktigt skönt. Ja, 0-7 ska vi säga skott på den officiella statistiken. Din egen insats då, den måste du vara ganska nöjd med antar jag. Ja, men jag tycker det känns bra. Hela laget spelar bra, vi hjälper varandra där ute och det underlättar för oss backar då, när man har forwards som ligger nära och jävla krigargäng helt enkelt. Så då blir det lätt att spela också. Vad säger du om Malmö då? Är det bästa lag ni har mött i serien? Ja, det tycker jag de är. De är ganska lika oss i jobbet. De kör hela tiden. Så det är två bra lag där ute idag. Det kanske är därför det blir lite mittzonspel också. Orkar ni komma tillbaka när ni har Vita Hästen i övermorgon efter sån här urladdning, får man väl ändå säga att det här var? Ja, det är 2 dygn tills den matchen. Så det är inga problem. Vi har träning här i morgon mitt, så det är inga problem. Bra, tack Per Svensson. Tack.